Välkomna till Naturhistoriska museet i Stockholm. Jag heter Beastmastern och jag är en kollega till mig. Linkride ska vi se runt. Hoppas ni har jag snällt. Hoppas ni tycker det är bra. Detta är avdelningen underliga varelser. Det finns massor av olika exotiska varelser från hela planeten, typ fåglar. Kanske det. De är inte så farliga, de här små fjärilarna. Och här finns lite mer andra sorters figurer som myrkottar och piggsvin och liknande och mindre bältdjur. Bortom mot Australienområdet och lite Centralamerika också. Och lite Afrika med där. Och den här fisken, den är helt blind och den har funnits i flera miljoner år och finns fortfarande kvar i havsbotten. Maffigt tycker jag. Den här blåvalen är jättemaffig den. Gillar hälsa eller rysk? Ja, så sa ja. Vad maffigt. Blåval här uppe. Här nere en kaskelot. Och den innanför.
Detta är den arktiska avdelningen som ni såg delvis med valarna här nyss. Men det finns massor av sånt kvar att se som denna. Myxoxe som väldigt bra format står och ska attackera den här vargen som hotar hennes familj. Och så finns det djur som denna isbjörn som även de har som en mindre sälunge där och ovetande som den. Och jag tycker det är lite maffigt men jag gillar det hur det är gjorda. Och detta är en grönlandsval. Jättestora badaren kan filtrera i sig tångs med krill och fisk och annat. Jättemaffigt. Och en av mina gamla favoriter från det här området är en stor valross som sitter i värsta posen. Och det lustiga är att Nordpolen är på övervåningen. Och de har även Sydpolen på undervåningen som ni ser om ett par sekunder här. Sjöelefanter, tre stycken, en hanne och hans fru och dunge och lite fåglar omkring, ett par pingviner det vill säga. Och en sjöko som har dött ut sedan ett par hundra år tillbaka i tiden för att folk gillar att skjuta dem annat för kött och liknande. Och jag fattar inte varför. Och här står jag bredvid en kaskelott, skelettet och det är inte så vidare. Lite chockande när man tänker på att det är så mycket kött och annat där. När det är bara skelettet så att säga och så. Men det är ändå maffigt skulle jag säga. Och här är en av mina favoritavdelningar av hela stället. Människans historia. Och det där var Smilodon som stod posade där och här är saker som bland annat hjortar och flodhästhuvuden från Europa och så här kommer det. Ullhåriga noshörningar med jättehorn och liknande, sånt har funnits förut och tångvis med olika saker från istiden finns i den här avdelningen. Som dessa andra somtandskatter, lite annars storlekar än Smilodon, som var största av alla kattdjuren och här är dess skalle i närkontakt så att säga. Massa olika typer av djurarter utvecklades då av däggdjuren som dessa hästar. Egentligen häst men jag. I alla fall. En mindre där i sidan av hörnet, kolla där i höger. Och figurer som är sicilianska dvärgelefanter. Den där är fullvuxen och den är kanske typ på benet eller höften på mig. Verkligen maffig. Och det här är min favorita djur på hela museet. En ullhårig mammut fast syns inte helt där fast. Den är ju ett skelett men jag tycker den är maffig den. Jättestora betar och så stor gentemot mig där. Vill jag säga ändå. Och här är lite av våra släktingar när vi människor var halvt fåriga primater fortfarande. Och så blir det mer om det om ett par sekunder. Orangutang, schimpans och den här stora här borta, gorilla. Och det här, om jag först kommer, och det här stora fågeln är en stor terrorfågel. Extremt mikroskopisk hjärna men ändå smartare än vad man tror. Och här, om jag först kommer, här är min näst favorita avdelning på hela museet som har möblerats om så rejält sedan jag var där sist och jag känner knappt igen mig och här är olika av djur som finns där i som denna havsskorpion. Jättestora maffia av sig skulle jag säga. Och det är lite som en tidsresa med att allting var först bläckfisk med vatten och liknande. Och fiskar och liknande fanns där bara på jorden. Att Sverige själv var ett enda stort korallrev där sådana här djur brukade finnas och simma runt. Men på land fanns det emot det som kommer om nu. Det är korrekt att jorden var täckt med insekter och olika groddjur som den här lilla figuren och så började reptiler dyka upp lite med tiden som denna Dimetrodon i bakgrunden och denna Paris, jag kommer inte ihåg namnet helt, det var så många. Ja. Eller figurer som denna, kan vara som jag bara sett huvudet av förut men så är fullskaligt inte och namnet får ni se om ett par sekunder. Jag tog mig själv ett par av dem och jag tyckte det var bra att heta lite själv och kan vara att ni läser med. Och det här är en bra sak som har lagt till den här animatorn. Skelett! Ja, precis.
så att inte ögat ska gå sönder. Det kan man se här om man går fram och tittar på fossilen. Hörrni? Jag tänkte berätta. Jag tycker det var väldigt bra att de har lagt in sådana saker. Och att de har kvar gamla klassiker som den här Iguanodon. Han står i bakgrunden där och... Här är ett av mina favorita djur på hela museet. Triceratopshuvudet. Well, jättefint och härligt att se ett sånt här och... Alltid gillat sådana djur med så här horn och nacksköld och det. Vissa gillar ju mycket med tänder så här T-rex och det, men jag gillar mer sådana. Så här med starkt pansar och liknande. Här är lite olika andra djur som dessa sköldpaddor och andra figurer som finns där. Och den här är jag seriöst häker på var påhittad tills jag såg skelettet där i sidan och att de hade info här om ett par sekunder. Gerothorax. Jag erkänner att det var lite suddigt men det var lite så då. Och här är en hadrosaur, en fyrbent varelse kallad lambiosaur. En figur med värsta tuppkammen för att locka på tjejer och annat. Och det här var en utdöd noshörning, jag trodde själv det var lite påhittad men med att han har liksom betar, men den har funnits. Och detta är en jättebäver som kunde bli lika stor som en motorcykel i typ höjd och bredd. Maffigt tycker ändå jag, det var helt om gastronides. Och här är en gammal klassiker som har funnits där länge men... Nu är vi lite mindre i taket mot hur det har varit förr och jag tycker det var mycket bättre så här personligen. Och här nedanför ett par sjöfåglar, Ichthyosaur och Hesperonis. Den ena av dem båda två har funnits här i Sverige för massvis av miljoner år tillbaka i kustområden. Och det där var namnet på den där varelsen, Thalassomedon. Och välkomna till den nordiska avdelningen, för här är fullt med nordiska djur som dessa hägrar och liknande. Nej, egentligen fåglar och annat. Tomvis med rovdjur och liknande. Den svenska naturen. Typ dovhjortar och liknande. Dov- och kronhjort och liknande som finns här. Eller djur som dessa uttrar som lite roligt har de gjort sig upp som att de leker i vatten och är där vid snöiga landskapet. Olika sälar från väst- och östkusten. Nej, egentligen östkusten, ja, så fel. Och bävrar lite som bygger bon och sånt har de. Och lite järvar som har snott ett ben från en död ren och liknande sånt. Asätare. Massa olika poser på vargar, en hel flock. Och de här var några som... Nu ser man inte kommer vidare överens med den som står och gillar och liknande i bakgrunden. Och massvis av rävar och annat har de. Nu kommer vi till avdelningen Livets vatten, typ olika djur och annat i öster och väst här i Sverige och som finns här som denna fisk och liknande. Det är typ lite som vass och annat här bort mot Östersjön eller
borta vid bryggor och liknande. Som typ dessa är med att fånga kräftor och liknande. Massa olika saker som finns i haven. Väldigt mycket fisk och annat. Typ som de här bjässarna. Kanske vill fånga någon sån på kroken, men jag är inte så säker på att ni vill fånga den nästa. En lutfisk. Jättestor och helt platt ska man säga som, men genomlång sådär. Och massa olika flundrar och hur säger man sånt? Ja. Här är en massa olika under vatten och liknande sånt. Och det finns levande fiskar där också, men jag hoppar lite om idag. Och det här är typ Östersjön med ejder, så lite hur det ser ut på havsbotten där i vår sjö här. Och nästa avdelning är mineraler och liknande, typ jordens skatter, massvis med ädelstenar och liknande som de mesta kristaller, kvarts och liknande. Tomvis med olika och det slag med olika färger och utseenden. Personligen vet jag inte riktigt vilket som är finast av de alla. Det är så mycket att välja på. I åratal har folk varit så förtjusta i guld med att det är så värdefullt och vackert. Men nu kan vi väl titta lite på hur olika former av guldet, hur det ser ut. Som det här ena och liknande, ifall det är massor och negativa former. Tångvis. Men det finns ju någon. Ja. En sorts metall som är mer värdefull än guld, och det är den här platina. Mycket mer hållbara och finare och svåra att få tag i. Sådana här saker finns det olika lavastenar bakåt. I Mexiko och liknande. Jättevackert. Olika färger och mönster varje gång man öppnar. Och det finns även stenar som här som kan själv lysa i mörker. Värsta ljusshowen tycker jag. Här är en bunt med bildspel som någon hade gjort som konstgalleri, och jag tycker det var lite roliga de här de hade gjort och tänkte man kunde ha med lite så här. Och ni får väl bedöma själva vad ni tycker, för jag tycker de var lite roliga också. Det här är uppdrag klimat, en område som funnits med länge, och nästa del kan erkänna en postnedde, men jag kunde inte göra det än så. Det är av en jättestor tornado som de vill skapa där inte i husarna punkten. Mattigt, tycker jag. De finns med olika klimatfrågor och uppfinningar och liknande som finns här, och det är bra
så han har på sig liknande och känner till och annat. Ibland kan påverka världen och liknande och lite bra för som handlar om Sverige att vi är typ stormens öga med att vi inte märks av så mycket. Men olika saker som detta, hur man utforskar polartrakten har de med. Borta i Sydpolen och det är kallat Sveastationen. Ja. Det var allt från mig. Tack för att ni tittade.